åt att jag var tvungen att stänga in dig. Men vad skulle jag göra? Du skulle ju förstöra hela min plan. Du kanske snart får lite sällskap om jag inte kan få den där irriterande nej-sägaren att backa. All den här magin måste få tid på sig att tömmas ur Equestria innan min ström kan föra den till annan värld. Tre dagar kan verkligen kännas som en evighet, va? Vet du, ni ponyer har fått allt om bakhoven. Vänskap är inte magisk, vänskap betyder mer makt. Nu när Twilight och hennes gäng är ur vägen så kommer hela Equestria att buga för mig. Vänskapens framtida kejsarina! Fortsättning följer.